Denna gång är det Sven Ingvars som ska få underhålla oss. Börja om från början, börja om på nytt. Varför ska man sörja tider som har flytt? Jag mötte en flicka, vi var så kära i varann. Men efter en vecka löste hon våra band. Det finns en 13-åring här i Slagsbron som heter Sven-Erik Magnusson. Han spelar klarinett bättre än Benny Goodman. Det var ju imponerande. Jag tänkte att jag måste nog kolla det här. Så vi hade ett sammanträffande i omklädningsrummet på Folkets hus i Slottsbron, Sven-Erik och jag, och kände på varandra lite grann så där. Och jag vet inte om han var bättre än Benny Goodman, men han var väldigt bra för att vara 13 år. Vi var så kära i varra, men efter en vecka löste hon våra band. När jag tänker på den tiden, då kommer en liten tår. Folk det säger att tiden lägger alla så. Kanske det stämmer, men inte på mig, nej, nej, nej. Hjärtat brinner bara för dig och dig och dig. Och här kommer Wojtek! Timmen, så när jag skulle spela något stycke typ Gärdebylåten eller Tre trallande jäntor eller vad det kunde vara, så jassade jag till det där, va? Så att läraren kom och sa att så där står det inte i noterna. Nej, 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 men så spelar jag. Jag tolkar lite. Det måste få svänga. Jag ombads att
gå till avklädningsrummet på skolan och möta en dragspelare från Liljedal. Och jag spelade klarinett på den tiden. Och där testade vi våra talanger lite grann. Vad gammal var ni då? Ja, du var inte mer än 13 år. Ja, 13-14. Tänker jag. Och Ingvar var? Ja, jag var gammal redan då. Ja. Jag tror jag var 17. Bestämde ni då att det här ska bli ett band? Det var kul för att det svängde redan då på dragspel och klarinett. Och så Sven Svärd på trummor då. Ja, vi sa att nu åker vi ut och spelar samma kväll. Vi hade en repertoar på en 7-8 låter. Körde vi då några gånger under kvällen. Det var i vår ungdoms högraste år. Man hade gått och läst om man var 17 år. Man kände att livet levde minsann som det ju bara kan ut i Värmeland. Vi satt hemma hos Sven Svärd som var den enda som hade telefon och hade fått en spelning i Segmundsfolkets park. Då säger Svens pappa som var gammal musiker att då måste ni ha kontrakt, annars är det olagligt det här. Ni får ringa till musikförmedlingen i Karlstad och anmälde trion. Och Sven ringde och här svarade Forsud, tror han hette, som hade musikförmedlingen, att jaha, och vad heter gruppen? Vi hade ju ingen namn på gruppen, så vi la finger över luren så och sa vad ska vi kalla oss? Det var Sven och det var Sven-Erik och så var det jag. Sven Ingvars har vi kör där. Okej. Sen har vi inte haft någon anledning att ändra på det där. Det var i vår ungdoms fagraste vår. Man hade gått och läst om man var 17 år. Vi provade ju en vokalist innan, en tjej. Men då hade jag så mycket synpunkter på hur hon sjöng. För att det blev ju inte, inte samma repertoar för en tjej. Det blev lite snällare och lite mer slagers. Jag hade ju bagaget Elvis då, Bill Haley och lite sånt. Så att när jag sa att sådär, du måste sjunga si och så. Och någon, det var Ingvar som sa, nej bättre du sjunger då, vet du, Sven Eriksson. Du går inte att hålla på så här. Everybody in a union hall.
to the corner with your partner, or in a big bus line. Anyway you do it, you're gonna look real fine. So get with it, don't quit it. Framgången som Sven-Ingvars har just nu, det beror på att vi blandar gammalt och nytt. Det skulle lätt kunna bli ett jättenostalgiband, men det är ingen som vill. Utan det är just blandningen på nytt och gammalt som gör att det blir fräscht och nytt och intressant. Jo, den där inspelningen som ni hörde nyss, Diana och lite sånt, den skickar vi till Bonniers skivbolag här i Stockholm. Och så väntar vi på svaret. Och så kom det. Tyvärr har vi inte användning för något rockband just nu. Vi satsar mer på grammofonsångare. Och apropå sångaren så borde han ta lite tallektioner. Så han gör sig av med dialekten. Tänk om han hade sagt det till Bengt Alsterlind. Alltså i slutet av brevet stod det att om ni mot förmodan skulle få kontakt med något annat skivbolag, slå en signal till oss först. Nej, vi tog bilen och så åkte till Stockholm och så klev vi in på Philips Sonora. För där satt en producent ifrån Åmål. Göte Wilhelmsson. Sen var det klart. Några covers i början som sig bör. Men så minns jag att Göte skickade en gammal shottis. Och så skrev han: försök att göra någonting av den här. En gammal shottis till ett rockband. Ja, vi slet väl skallen i bitar i flera månader. Eller hur, Ingvar? Men så plötsligt kom vi på att om en halverar tempot i en shottis, Då händer det saker. Då blir det så här. Tre,
Det är lördag idag och då blir man jätteglad. Och mitt öga det blänker som sol i Karlstads stad. Det är munter och lustig varenare och jag som på bana ska spänna krigare vadöra. Det är sjunkande sol, det är klang i en fiol och från dungarna luktar det löv och nattfiol. Det är Lilly, ja, Ingeborg den Ol. Och de svansar och svänger med sin söndagskjol. Hej! Ropar pojkarna och sprätter med klocken. Stamper i baken och knycker på nacken. Tjo! Vad det klapper under krigerflaggen. Nu blir det dans med Karlstadtösare. Det var ju väldigt märkvärdigt att få göra grammofonskivor. Det var nog Sven Svärd som drev på. Han var lite mer affärsman han än vi. Så han var på att prata med Göte om det här, Wilhelmsson. Som är från Åmål. Vi tyckte det var lättare att ta honom. De hade en trumslagare då som hette Sven Svärd. Och han var ganska framåt. Så han skrev till mig och ringde. Och sa att vi spelade ju där uppe och så här. Och vi vill gärna göra en skiva. Ja, så det... Jag måste ju försöka få förankra det här idén om att göra den här skivan inför mina chefer. Va? Och så jag gjorde en kalkyl och då så säger chefen, ja då måste vi sälja 1500 EP-skivor om du ska göra det. Ja, och så ringde jag Sven Svärd då så sa jag att 1500 skivor måste säljas för att det ska gå runt. Va? För att det ska vara försvarbart. Ja, men det är inga problem, sa Sven. Blir det några över så köper vi dem. Sa han. Ja, okej. Okay. Och vi gjorde plattan och de behövde aldrig köpa en enda skiva. Jag har sett miss Grekland, jag har sett miss Kina. Nästan alla världens vackra misser har jag mött. Och jag tyckte alla sköna var och fina. Men när jag kom hem till Värmland mötte jag en värmlandsjänta. Och hon är för mig det allra sötaste bland sött. Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken blev miss Värmland nu i år. Ja, när jag skrev fröken Fräken så hade det där uppslaget suttit i bakhuvudet men blev olöst. Fröken Fräken ifrån Fryken. Sen råkade jag, det som löste knuten för mig, det var en tidning som hette Fickjournalen. Då var det en bild av en rödhårig tjej, Fräknig, och så stod det i rubrik Lilla söta fröken Fräken. Och då kom det här då ifrån Fryken. Och då blev det ju melodiskt Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken. Hon är blond som ängens råd. Vackrast utav alla flickorna jag såg. Och att det sen blev en hit av det här formatet, det förvånar mig än idag beroende på att den sprängde liksom alla gränser. Att den var värmländsk, det tänkte man inte på. Och i Norge var den ju jättestor. Och jag tror fortfarande inte översatt det norska, utan den sjöngs på svenska utan Sven Ingvars. Sen kom den till Danmark och blev årets melodi 65. Lille Frene de Louise, fra Carise. Och sen kom den till Holland och det heter en Sofice. Franska kom den på, tyska var den också snuddad vid. Och, jo, det var på engelska tror jag i Tyskland. Pretty little svenska flicka och så vidare. Och lilla söta fröken Fräken, ifrån Fryken, vem i Sverige? Pulsar slår när hon genom staden går. Lilla söta fröken Fräken ifrån Fryken, hon är blond som ängens rå. Vackrast utav alla flickorna jag såg. Och hon ger bilden av det sköna Värmeland. Hon passar i vid Medelhavets strand. Hon är den som jag beundrar mest.
och ni ska veta. Vi hade ingen baksida till den singeln då, utan jag kom på min far spelar och sjöng trubadur där hemma i Slottsbron. Kom jag på att den gamla guldgrävarsången, det hade han som ett av sina paradnummer, den är ju bra. Så jag ringde upp till Tor och sa att den med ny text, ja, ja, sa Tor, jag ska försöka. Så efter en kvart så ringde han igen tillbaka och sa att det är klart. Den ska heta min gitarr. Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt och den vill jag ha kvar. Jag har min gitarr, jag har min gitarr. Och på den vägen blev det. Och då fanns Svensktoppen när vi hade den här singeln ute. Så utan att skryta då, eller som vi gör i Värmland, så första veckan så gick Fräken upp på första plats och sen så vände man plattan och testade även min gitarr. Då kom den tvåa, så etta och tvåa. Fanns inga regler för den tiden. För vem kan se detta still som gamla tanter vill när de tvistar på logen intill. Hopp och flyg och fläng och ta en red i sväng så det ekar i åker och äng. Men i Arvika sönder Filipsdal och Göroms det slog inte fel, man blev förälskad bums. Det var ju Våran Dopps fagraste år. Han hade gått och läst om han var 17 år. Det var om våren, där sjöng i snåren. Jag tog en prästkrage i min hand, men den sa nej. Hon kommer ej, hon kommer aldrig tillbaks till dig. Och det blev sommar och nio blommor till en Johannes bucket jag vann. Men nej, nej, jag sålde ej. En annan kom i min dröm till mig. Sen blev det höst och det blev kallt. Det fanns inte att hoppas, men när drivan för solens malt, ja då börjar blommorna. På den tiden så stod ju musiker och glodde i noter. Och det var väl inte lika roligt för publiken kanske, som när vi tittade ut på publiken och på varann. Vi spelade och hade roligt. Det lät kanske fel ibland, men vem bryr sig om det? Ett litet rött paket med vin. Det kostar bara 1,75. Men räkna inte kärleken i öron, fast med i brustna hjärta du kan väl räkna den. Du får idag många små presenter från rika killar som har mycket större slant. Men släng en slant ut i brunnen och önska dig någonting. Tänk på något speciellt som du vill ha. Släng en slant ut i brunnen, kanske just din dröm står in. Jag kan hända den blir en verklighet. Och jänta, och ja, och jänta, och ja, allt du på landa vägen, och ja. Och jänta, och ja, och jänta, och ja, allt du på landa vägen. Där mötte hon mig en nara så klar och sola hon sken på himmelen så rar och vacker som ljusan dagen hon var. Mitt hjärte, vad tog det väg? Jag försökte spela rockmusik på klarinett och dragspel också, men det blev liksom inte rätt sound. Jag
skulle ju vara elgitarr. Och vanlig gitarr också. Men det fanns inga elgitarrer i Slottsbron? Nej, men vi hade en i Karlstad och den köpte jag. Fasan hette han. Men vi kallade han för Fasan för han var som en propeller i halsen. Men jag är stark i fingrarna så jag har spelat på en. Och du fick bygga förstärkaren själv? Ja, jag jobbar på elverkstaden i Segmon. Som elektrikerlärling. Och då var det pappas gamla Luxoradio som strök med. Så byggde jag på med lite motstånd och lite rör och grejer. Sen så tog Sven-Erik hand om utformningen av det här. Han är ju mer konstnärlig. Han sa att han tapetserade den där med gul galon och rött tyg fram på. Den blir hur tjusig som helst. Åh, jag vandrar i den vida ring. Vårt långa land och rik i fritt. Och fast jag äger ingenting så sjunger jag ändå. Glömmer lätt sin fattigdom av himmelen är. Den är blå för mig och Kristina från Vilhelmina. Får jag smekade kinder och kyssa de leende mun. Och Kristina från Vilhelmina. Får jag hålla din hand och viska ditt namn. Och Kristina, och Kristina, vill du bli min? Mitt hjärta står i brand. Och Kristina, du söta rubina, vill du bli min? Mitt hjärta står i brand. Och där är den flickan, Patrick Wall. Så ger sig Sven Ingvars in i filmbranschen. Men det går inte riktigt som man tänkt sig. Sponsorerna stod i kö och ville satsa pengar. Men vi sa nej, nej, nej. Det där ska vi göra. Vi trodde verkligen att det skulle gå bra. Förlåt, är det inte skolfröken Nilsson? Nej, Kristina från Vilhelmina. Det tror jag inte på. Du ska tro på mig. Jag ringer på fredag. 1, 5, 7, 12. Under ditt parasol spelar mig ingen roll. Filmen, det blev ett brakfiasko både hos recensenterna och för gruppens ekonomi. 1,3 miljoner i skulder var en hisnande summa 1967. Vad ska den här vara till? Ja, den behövs inte. Och recensenterna, de var inte nådiga. Det sämsta som någonsin visats i en projektor, skrev en journalist. Sven Ingvars var nu på ruinens brant. Jag har sökt så det förslår. Sommar, vinter, höst och vår. Efter flickan som för mig är idealet. Jag har mött henne en gång. Hon var liten, mjuk och blond. Och befann sig det ljuva 20-talet. En annons får bli min chans. Hon ska finnas någonstans. Den där flickan som för mig är idealet. Telefon, hallå, hallå. Snälla fröken, där ska stå. På personligt, men säg till om det är galet. Beatles filmer, de var bra. Vi ska inte sämre vara. Tänkte vi och börja på och fantisera. Ingmar Bergman, han försvann. Så romna frisk fick väl gå an. Till
musikanten regissera. Parasollen blev en flopp. Vi åkte på en riktig propp. Det var hårda bud och usla recensioner. Någon publik kom aldrig in, så i kassan blev det svinn. Man ska inte ha för stora pretensioner. Nej, någon publik kom aldrig in, så i kassan blev det svinn. Man ska inte ha för stora pretensioner. Vi fick ju sälja en del hus och bil och... Ja, det var lite blodpudding ett tag. Vad kände ni då? Ja, då var det väl inte så lustigt, men vi sa att vi tar, spottar i näven och tar nya tag. Och sen var det ju så att, och är väl, att inte bara byta namn heller. Du vet, om man har firman och stänger den och öppnar i ett annat namn. Det här var ju liksom riksbekant, så att det var ju bara att fortsätta och Sven-Ingvars tar nya tag. Jag tror det var 71 när kamrer Sigvard Karlmark, han som skötte finanserna efter filmen, mötte min blivande svärfar. Och då säger svärfar till Sigge: säg till pojkra att de gör någonting med Fröding. Så från film till Fröding. Även om Frödingplattan blir en succé, så var både 70- och 80-talet jobbigt för Sven-Ingvars. Storhetstiden på 60-talet var som bortblåst. Nu handlade det om att spela dansmusik 300 dagar om året för att försörja sig och betala gamla skulder. Flera bandets medlemmar slutar också och ersätts under den här perioden. Livet skål, mina vita, ut i glömskans tryck. Jag vill känna varma vita jungfrullemmas tryck. I materien vill jag röna riktigt hajfan. Det som mandens språk det sköna givit så som namn. Jag vill annars blotta nita se. Känna endast varma vita lemmars rörelse. Högt man prisar konstens njutning, den är kall och arm. Emot väsen sammanslutning, kärlek bar mot bar. Sinnlighetens makt är kuvad av en trång moral. Dygden stel och överskruvad håller långa tal. Dömmeden har funnit mycket, fann till slutet film. Som föll folken ut i tycken, sinnlighet är synd. Sedan dess har kungasonen, son av kung natur, av den vise dygde fåren sparkats ut som djur. Och icke medan vågar modigt visa sig bland folk, men han hämnas, hämnas blodigt med förgiftad tolk. När halva mänskligheten ruttnat ned i grund, mördad av anständigheten, kommer segerstund. Då ska dygdens makten sanna är vad den som gör. Sinnligheten ska sin panna bära stolt och hör. Och kroppen ska bli enad på ett hjärta fritt. Ja, med en kärlek fri och renad människa ska bli ditt. Så därför, därför
till hjärtat lys. Låt om oss varandra dricka i en kyssa kyss. Rådna känd till lockom flytna på ditt sköna sätt. Blicka om till hälften slutna öga, du gör rätt. Häv dig vita barm och bölja, du har rätt här till. Vet att oskuld kan dig följa hur långt du vill. Så älska, älska min Anita med din själ och kropp. Oskuldsfulla varma vita ljuva rosen kram. Så livet skål om min Anita ut i glömskans tryck. Jag vill känna varma vita jungfrulemars tryck. Men just den här variationen vi får göra, resan i tiden, alltså berätta med små effekter och lite prat om hur det här var från start till mål så att säga. Så tänkte vi att ni skulle vara med och sjunga i refrängen på en melodi som jag tror att ni kan refrängen på allihop. Säg inte nej, säg kanske. Den kan ni va? Ja. Klara? I ett fönster står en flicka spejande mot vägen ner. Och hon längtar och hon tittar efter vännen hon ej ser. Men så ringer telefonen, ivrigt svarar hon. Hallå, det är han, och nu han frågar om på bio hon vill gå. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. En dag kan hända, jag blir din vän. Säg inte nej, säg kanske, kanske, kanske. Säger du aldrig vi ses, säg mer igen. Framtiden ser fantastisk ut och när vi lägger ner den här showen nu i Malmö strax före jul så har det visat sig att ute i landet finns en fantastisk, ett sug efter det här. Så vi åker ut på en vårturné och som, ja därför att det är ju inte alla som åker till Stockholm eller till Göteborg eller till Malmö. Utan som du sa, Ingvar. Ja, att kommer inte Mohammed till berget så får väl berget komma till Mohammed. Det är fredag idag och då blir den jätteglad. Och mitt öga den blänker som sol i Karlstads stad. Mönder och rustig och rännare och jag som på bana ska spänna kriga. Säg inte nej. Säg kanske, kanske, kanske. En dag kan hända, jag blir din lilla vän. Säg inte nej. Det var mäktigt. Jag blir din lilla vän. Säg inte nej. Säger du aldrig vi ses, säg mer igen. Jag har en specialare. Säg inte nej. Säg Färjestad, Färjestad, Färjestad. Säg inte nej. Ja, det är bra. Så ska det vara. Säger du aldrig vi ses, säg mer igen. Min vän, kanske den här på promenaden. Jag går och tittar till sång jag lyssnar från fåglars mål.
en vacker flicka. Min blick den hittar en tanke plötsligt, den säger till mig då: vid din sida jag önskar att jag vill gå. Ja, men det är ju enormt. När mörker faller på och borttar, märks att jag nära skansen. Om en röd liten stuga där två, för vid din sida jag önskar att jag vill gå. Oj, oj! Vi är en härligt. När mörker faller på och tala om kärlek om himmelen blå. Om en röd liten stuga där två. Men se, det tror jag inte på. Nej, det tror jag inte på. Nu har vi repat i bussen. Skulle kunna bedra mig, nej, men se det tror jag inte på. Nej, det tror jag inte på. Att du någon annan skulle kunna hålla kär. Kom igen en gång till då. Säg inte nej. Säg kanske, kanske, kanske. En dag kan hända, jag blir din lilla vän. Wow! Så sent i på lördag och jag kommer i bilen. Vi tar oss en tur. Och dagar gick och dagar kom. Jag såg en till min vän. Jag tänkte att kan hända vi ses ej mer igen. Men så en kväll i parken vi möts igen vi två. Och kan ni kanske gissa vad hon då nynna på? Jag ringer på fredag, så ses vi på lördag. Och jag kommer i bilen, vi tar oss en tur. Ja, det var ju så här att när vi fyllde 40 år så gjorde vi en platta som heter Lika ung som då. Och då fick vi låtskrivare Niklas Strömstedt och Peter Mark och Nisse Hellberg och Staffan Hellstrand. Så att de här låtarna sitter idag. Alltså Marie Marie, Byns enda blondin, Kyss mig stilla har några år på nacken nu, så att de är nästan lika, okej, inte lika stora som Fröken Fräken, alltså lika kända, men när vi gör Blondinen så är den nästan lika stor som Fröken Fräken. Så att det här är ju inte bara nostalgi, utan det är ju faktiskt, och Kyss mig stilla, en riktig rockstänkare. Jag kom, nu är jag aldrig här. När jag är här och tvärtom. När jag vet vad jag vill, men famnar och varför jag vet inte vad du vill. Om du bara kunde ge mig en blick, ge mig en nyckel, slå mig i huvudet, visa vad du tycker, ge mig vad jag tar, gör mig till eller allra helst bara kyss mig skilla. Vad jag kan, det jag ger är handgjort, inte tillverkat i Taiwan. Men du står som vi står, som ett tempel utan ingång, med blicken i dover då. Om du bara
Tschüss, mein Stina. Säg vad det är, skriv ett kort eller skicka en brev och beposta det på. Det är svårt att motstå, svårt att mista. Du är överallt på min önskelista. Bara då skulle det vara en kyss från Örebro-gitarren Staffan Starre Edestam. Ge mig en blick och en nyckel. Slå mig i huvudet, visa vad du tycker. Ge mig vad jag tål, gör mig illa. Eller allra helst bara kyss mig. Kyss mig. Berätta, Ingvar, hur det gick till när du uppfann rökmaskinen som alla grupper har nu. Men du var först med den. Ja, jag tror att jag var det. Om det var rökmaskin, det vet jag inte. Men vi spelade ju inte bara på nyårsafton på den tiden, utan vi spelade även midsommarafton. Och 68 var vi i Arvika Folkets Park. Och Tore Skogman hade uppträdande. Och vi hade skapat en liten tradition att vi skulle äta sill och potäter. Eller potatis heter det väl, om jag ska prata svenska, i pausen. Och jag hade en elektrisk kaffekokare med mig som jag ställde bakom gitarrförstärkaren. Och under tiden vi spelade då, sista låtarna före pausen, så hade jag satt på potatisen där. Men jag glömde bort den där kokaren så att folk började på och peka och säga, det ryker, det brinner någonstans här på scenen. Då var det mitt... Min kaffekokare som kokar över bakom den. Gamla polare från tiden där det gav sig. Visste vi det. Här tänkte vi att vi skulle vara med redan från början. Är polarna här? Ja, det är bra. Då åker vi. Gamla polare från tiden där det gav sig. Visste vi det. Kommer på sig.
Visst gör vi det, visst gör vi det, visst gör vi det. Ja, visst gör vi det, visst gör vi det, visst gör vi det. Ja, det är så det är. En gång så var du tänkt att ni skulle vara med i Melodifestivalen. Per Gessle skrev till er, men så blev det inte. Nej, det var något klantarsle på Emi. Eller, ja, någon tjej där som sa att när hon fick frågan från Aftonbladet eller Express, jag vet inte. Reporter ringde och sa att vi har hört talas om att Per Gessle har skrivit en låt till Slagerfestivalen. Vem ska göra den? Sven Ingvar, säger hon. Och därmed så diskades vi. Så det var ju jävligt klantigt alltså. Men jag vet inte. Hade den vunnit? Säkert. Högt i det blå, mina blickar tar mig upp i det blå. Ja, högt i det blå, all din kärlek tar mig högre än så. Mitt första minne med Sven Ingvars, det måste vara Marbergsskogen i Karlstad. Där de spelade till dans och de var ju otroligt populära. Och det var ett härligt gäng och så var det lokalt också dessutom. Så att, det tyckte man var särskilt kul. Och så var de bra, det tyckte vi alla. Alltså att jag och min fru Lili Berglund, vi var ute och turnerade rätt så mycket på den tiden. Början av 60-talet. Och då kom vi till norra Värmland vid ett tillfälle och det var väldigt mycket folk där. Så att, och vi jobbade där och sen när jag skulle gå och hämta pengarna för det här så sa jag, vad roligt att det är så mycket folk här. Ja, där är alltid när Sven Ingvar spelar här. Så han tog ner oss på jorden ganska snabbt där. Och bra. Det har ju inte gått på räls hela tiden, det vet vi ju. Det var lite upp och ner. Men jag tror att det kan ha att göra med att de har varit så kloka att de inte har lämnat den genre som de inledde sin verksamhet med. Det vill säga låtar av Rune Wallebom och Ingvar Hellberg, Tore Skogman och så vidare. Som de fortfarande faktiskt lever på. Vi får inte glömma det. Sen har de så att säga utvecklat sig allt från Fröding och upp till dagens låtskrivare.
Och det har varit klokt att göra så, men inte glömma de där gamla hittarna från 60-talet. För det märker man fortfarande att det vill folk ha. Och samtidigt som de då försöker att förnya sig på många olika sätt. Jag tycker det är en bra kombination. Sommar, sommar och sol, havet och vinden och doft av kaprikor. Sommar, sommar och sol, en himmel så blå som vi gjorde. Kom igen, kören! Jag tar en vers på morgon när jag vaknar, drar upp min rullgardin och regnet kanske bara öser ner. Men vad blundar jag, nynnar på en liten melodi. Ja, den handlar om det bästa vi vet. Kom igen, så! En himmel så blå som vi gjorde. Himmel så blå som vi gjorde. Det var väl i fjol jag fick ta med praoskylten. Efter 15 år? Ja, 14 var det då. Det är ju ingenting i sammanhanget. Bandet har ju funnits i snart 47. Så. Alla pojkar i skolan, de pratar om flickor, om bilar, om sport. Men jag går här för mig själv och tänker en tanke som aldrig går bort. För jag var kär i min skolfröken Nilsson. Hon för mig var det vackraste jag sett. Ja, hon var fin som skogens rå. Tänk om jag henne kunde få. Ja, på henne kan jag aldrig se mig mätt. Sven-Erik, du sa att ni ville bli rockmusiker, men skolfröken Nilsson, det är väl den längsta man kan komma från en rocklåt? Ja, men samma tänkte vi nog när vi fick fröken Fräken. Alltså, den var ju också, när Tore sjöng den, så tänkte vi, nej, men det här går inte att göra någonting av. Men så hade vi Shadows i bagaget. Så att jag och Ingvar satte oss ner och så tänkte vi, Levendal. Vi gör fröken Fräken i den tappningen. Och samma sak med skolfröken Nilsson, att okej, okay, en vals, men om man gör den på rätt sätt så varför inte? Alltså, rock behöver inte innebära att man alltid ska ha upptempo i låten. Och kan ni tänka, hon besvarar mina känslor. Hennes hjärta, ja det bultar likadant. Och vi gifter oss idag, fröken Nilsson och lilla jag. Ja, ni får tro det om ni vill, men det är sant. Någonstans stämmer nog det att vi är i den genren där vi trivs, va? Lite folkrock och någon ballad här och där. Denna musik som svänger. Jag är ingen man av ord. Jag står med fötterna på stadig jord. Du frågar om jag älskar dig. Jag säger ja och du blir sur på mig. Du vill höra en kärlekssång, en dikt flera vers lång. Men det blir aldrig någon skalta mig. Men det jag ändå säger dig, det kommer från hjärtat. Orätt ifrån hjärtat. Jag är ej
slutet på 80-talet så börjar det hända saker igen. Sven-Erik och Ingvar börjar spela på klubbar med unga musiker. De gamla hitsen dammas av igen och spelas in i en lite modernare tappning. Och 1991 så gör Sven-Ingvar succé på Hultsfredsfestivalen. Får vi ett sånt erbjudande så att jag bäst jag frågar popkillen i bandet. Ja, för fan, så vi måste åka. 1948! Skrevs världens första rocklåt. Och det var inte i Amerika och inte i Örebro, utan det var i Filipstad. Vi får låna Status Quo's anläggning och den är på 120 000 watt. Svindlande tanke. Och så, vi åker. Plocka ordning där. Vi vara nu, det grunder jag märker på. För det slös och sen jobbar det med en sky. Det där är svårt att förstå. Hela har väl brann lite bett. Och han vet det har en väl fått. Kanske kliar sig i när det ena lett. Som en farlig till exempel har brått. Oh, oh, ja, ja. Ja, hur var det blåser i trea idag? Åh, oh, ja, ja, åh, oh, ja, ja, det blåser i trea idag. Och sen? Tocka ordning, det är ut i välan nu. Det grunnar jag mycket på. För de slöss och sen jobbar de värre än sju. Det där är svårt att förstå. Men en annan har full bra lite vett. Och huvudet har en full fått. För till kli sig i när det är något lätt som när folk till exempel har brått. För jag är törfar, ja, och jag har det så bra. Jag ligger på soffan och så ska det vara. Och gräset det växer och högen han gror. Sätt på pannan mor, sätt på pannan mor. Det var så att vi hade en vikarie på trummor som sjöng Chuck Berrys gamle My Diggeling. Och vi skulle köra i refrängen. Då kom vi på att vi sjunger ho ho ja ja istället, för det är ju nästan samma harmoniföljd som i torparvisan. Och sen spelar vi in den på platta också med lite tyngre komp då. Och på det här viset så föddes världens första rocklåt. Ja, han skrev ju den på 40-tal och mig vet det lite så fanns det väl ingen rockmusik då. Ho ho ja ja, ho ho ja ja. Bengt Alsterlind ringde upp en tv-program en gång när vi hade spelat den där och frågade vad han tyckte. Och så han, det svängde så det tog en lilla A. Ja, men... drag i kören så måste ni resa på er. Ni får tryck i rösten. Ja, det är bra. Vad ska det vara? Ganska så skapar det bra. Fast den får nog lite ont där bak. Nu sväljer den, den får en bra.
försök att klara av när den under Tyrols tak. Ja, jag säger i skogen, ingen idé. Jag står på mig och jag säger föreställningar i Stockholm, mer än så i Göteborg och nu ska det bli turné. Ja, om jag visste det. Nej, möjligen att ja, vi är oss själva på scenen och vi har 40-50 låtar i bagaget som är välkända. Vi har inte tröttnat, jag menar, det är ju samma som kväll efter kväll efter kväll. Nej, det är ju publik varje kväll, så att enda gången jag är trött är väl när jag kör mot Stockholm i bilen eller åker tåget och tänker att nej. Men sen när man står på scenen så... Det går att ladda lika bra varje kväll. Precis, och nästan ladda mer och mer. På 60-talet så låg ni på listorna ihop med både Beatles och Rolling Stones, och Stones träffade ni faktiskt. Ja, det gjorde vi. Men det vet inte de, tror jag. Vi spelade i Stockholm och bodde på Hotell Foresta. Och när vi kom dit efter spelningen på Nattkröken så bars det fram ett jättestort fat med smörgåsar och öl. Och vi frågade portieren, vem ska ha allt det här nu vid den här tiden? Och det bor ett rockband från England som heter Rolling Stones här uppe som ska ha detta. Kan inte vi få servera det där, sa jag. Så vi tyckte det kunde vara trevligt att träffa dem. Och visst, det gick bra. Så jag och sopsaxonisten travade in där, vi satte på oss serveringspersonalens jackor och sånt där. Och när vi kom in till dem så tappade vi, ja, smörgåsar på golvet. Och vi tog upp skinkbiten och blåste av den och lade tillbaka och serverade. Varsågod. Och vi tittade på varandra. Vi tyckte väl det var väldigt underliga servitörer vi hade i Sverige. Sen fick vi läsa i tidningen att turnén med Rolling Stones hade gått alldeles utmärkt, men de hade vissa problem med svensk serveringspersonal. Så det var väl förmodligen vi där då. Grattis lilla mamma, idag när du fyller år. Det kan inte hjälpas att på brevet det trillar en tår. Det är en tår utav saknad. Jag längtar hem till dig. Ha den äran, lilla mamma. Här kommer en hälsning från mig. Det här är bilder ur ett norskt tv-program i början på 60-talet. Ni var nästan lika stora i Norge som ni var i Sverige på den tiden. Ja, kanske större. Ja. Och sen förstår de ju värmländska i Norge. Satsar ni lika mycket på Norge då som ni gjorde? Det kom av sig själv. Det gjorde det? Ja, det blev, så blev det bara
Men jag vet att du tycker att publiken är lite annorlunda i Norge jämfört med Sverige. Det är lättare att få igång dem. Vad beror det på? Ja, de är igång när de kommer. Jag vet inte om de är gladare eller vad det kan vara. Jag har kört den här postbilen varje dag sedan 82. Och ibland kan det regna, men idag var himlen blå. Jag bär var ord och tackar på siffror, löften och svek. Som en bibliotekarie i livets bibliotek. Jag bär på vykort till fru Hansson, en faktura från någon som blir blåst, en postorderöverskottsavi som är stämplad i Borås, ett paket till lilla Jenny och en tipsvits till ett dis och mitt allra bästa kärleksbrev. Byns enda blondin kom väl till på det sättet som alla människor kom till, tror jag, och det vet ju alla hur man gör. Men hur själva låten kom till, det var en textidé som jag hade liggande i en låda i en väldig massa år. Som skulle handla om en brevbärare, en stackars ensam brevbärare. Och sen en dag så ringde Sven-Erik mig och sa att nu ska vi göra en skiva. Och frågade om jag hade en låt. Och då så råkade jag hitta den där fragmentet till den här texten. Som jag tände till lite på då. Och så skrev jag färdigt låten. Och det gick väldigt, väldigt fort. Jag tror det tog en kvart, 20 minuter eller sånt. Ångrar du att du går bort den? Nej, jag ångrar inte att jag går bort den. Därför att jag skulle aldrig ha spelat in den i original själv. Jag har visserligen spelat in den, men det var långt senare. Jag tyckte att den passade Sven-Ingvars väldigt, väldigt bra. Och sen så gav det också flera låtar. Det blev någon slags trilogi om tjejer med olika hårfärg. Jag skrev en låt som heter Brunetten i brunsko. Och sen en instrumentallåt tillägnad Ingvar och hans Stratocaster som heter Rödtopp. Jag har ingen som väntar. Det är tyst när jag kommer hem. Jag somnar snabbt och drömmer drömmen ensam i min säng. Jag drömmer att jag vaknar i blondinens nakna famn. Jag formulerar nästa brev och sen så kryper jag in mot hennes barn. Jag bär på vykort till fru Hansson, en faktura till någon som blir blåst, och en postorderförskottsavi som är stämplad i Borås, ett paket till lilla Jenny och en tipsvinst till ett is och mitt allra bästa kärleksbrev till kvällens snyggaste blondin. Mitt allra bästa kärleksbrev till Lena. Till Lena. Kvällens snyggaste blondin. Jag tror att mycket av hemligheten är att de förställer sig inte. De försöker inte vara någonting som de inte är. Jag menar, den sommaren de spelar på Hultsfred, då skulle de spela på Hultsfred. Det var bara rätt att de gjorde det. Om de ställde sig på Hultsfred idag så skulle det vara fel. Och det tror jag inte att de skulle göra heller. Men de har hållit sig till sitt och de låter på ett väldigt eget och speciellt sätt. Och Sven-Eriks röst är också väldigt, väldigt speciell. Vad har du för något förhållande till dem?
Jag kommer ihåg att jag lyssnade lite grann på dem när jag var liten. Det var ju mest Beatles var det ju, men det var ju lite Sven-Ingvars också. Just för att de hade så snygga gitarrer. Det var nog mest det faktiskt som jag föll för. Vi skickade över en kille på skivbolaget i England som köpte 3 stycken åt oss. Så vi var nog först i Sverige, tror jag, med Fender. Var det någon skillnad när ni fick den med gitarrer? Förändrade soundet på något sätt? Ja, dels hade vi ju sett på film, alltså de här rockkungarna ifrån Amerika. Vi hade ju Fender. Och det som är svårt att få tag på, det blir ju alltid återvärt också. Men de är ju bra. Hur många har du slit ut? Ja, det är väl ett 10-tal. Jag vet att du ångrar att du inte har dem kvar, för att det hade varit en bra affär. Ja, visst, jag har varit miljonär idag om jag hade behövt dem med först och framför allt. Visst är syden sämre och mitt hår är lite grått. Kanske somnar jag ibland när jag borde gjort något annat. Och för mycket mat och dryck har ändrat mina mått. Ändå får jag det att le, för du minns ju vem jag var och du vet ju vem jag är. Vi trodde ju det skulle hålla på några månader bara, men det är 1,5 år nu. Och mer ska det visst bli. Ja, mycket av det som Sven-Ingvars jobbat med har blivit långkörare. I 37 år i följd så har man den första måndagen i juli varje år bjudit Karlstadborna på en gratisföreställning som förmodligen är Sveriges största allsångskonsert. Där börjar man någonting som heter Sommar i Solstad som Karlstad kommun hade. På en liten trekantig träscen, ungefär 5-6 kvadratmeter. Och sen blir det mer och mer folk och det blir större scen. Och så blir det ändå mer folk och så blir det ändå större scen. På de sista åren så har det varit mellan 25 och 30 000 människor. Ja, det är fantastiskt. Det är som ett mellanting mellan Woodstock och Allsång på Skansen. När jag hörde Två mörka ögon första gången, och det var i samband med någon meloditävling jag arrangerade av dåvarande Hänt i veckan, så tänkte jag att det här är en hit. Men jag trodde inte då att den skulle bli så stor som den blev. Men ju mer jag hörde på den, desto mer förstod jag att den här skulle bli en långliggare på Svensktoppen, vilket den också blev och slog då ett Svensktoppsrekord på, om jag minns rätt, 71 veckor. Och det firades ju med alldeles förfärligt mycket pompa och ståt på Stora torget i Karlstad, där det kom 8000 människor en maj-lördag och hyllade sina söner. Och Sven-Erik Magnusson, han sa det att om det så vi slår detta rekord, då ska jag vända upp och ner på Karlstad. Och så blev det, för tv-kollegan Bengt Alsterlind, han tog honom i benen och vände upp och ner, så han såg i alla fall Karlstad upp och ner. Jag såg ett ljus i dina ögon, ett ljus som ännu lever kvar. Och jag minns så väl den första gången, min vän, vi möttes, det var sommar och jag fann kärleken. Två mörka ögon och leendet du gav mig, den varma känsla som bor någonstans inom dig förändrade mitt liv på en minut. Två mörka ögon och kärlekslågor tändes som värmde mig och lyste upp min väg. En blick du gav mig så underbar den kändes. Sommaren för länge sedan, då jag fann kärleken, kärleken. Det är klart att man någon gång kan tänka att efter 166 spelningar på krogen så, med krogshowen, så kan väl möjligen till dans vara lite tröttsam, men
i det här sammanhanget så får det en ny dimension, därför att man ser alla glada anleten och då växer hela, det blir en kombination. Det blir som att sjunga den nästan som den var ny. Och sen har du ensemble runt omkring. Vi har så jädra roligt så att det, man är bortskämd. Gitarren har jag haft sen liten grabb jag var. Det är min allra bästa skatt och den vill jag ha kvar. Ja, min gitarr. Och min gitarr. För varje dag som gått, ja, strängarna har smekt och glada melodier på gitarren fram jag lekt. På min gitarr. Och min gitarr. Ja, min gitarr. En trogen vän som jag har haft sedan länge sen. Dess spröda ton här är bisarr, men det finns glädje i min gitarr. Ja, det gör det. För varje dag som gått, ja, strängarna har smekt och glada melodier på gitarren fram jag lekt. På min gitarr. På min gitarr. Ja, min gitarr. En trogen vän som jag har haft sedan 65. Jag byter ej bort den skatt jag fått för miljoner. Jag var så jag har ju lite idoler jag också då, eller idoler, men förebilder. Pavel Ramel är ju en sån, jag tycker han, och han är 80, så att om jag och Ingvar också då får vara frisk och kry och alltså inte i princip släpas in på scenen, så kan vi väl hålla på ett tag till. Men det är klart att köra samma föreställning i 20 år till, det blir ju jobbigt det. Nej, får nog hitta på något annat. Ja, det får vi göra. Kanske sätta oss i en halvcirkel med akustiska gitarrer och överraska. I förra veckan träffade jag i parken på en dans en jättevacker flicka, den vackraste som fanns. Vi dansade några gånger och så min chans jag tog. Jag frågade, vad gör vi på lite pizza? Hon nickar, ja, låt. Hon ler, han ler ännu mer. Alla ler, mer och mer. Vi ringer på fredag, så ses vi på lördag. Vi kommer i bilen, vi tar oss en tur. Thank you.
ses vi på lördag. Och vi kommer. Och vi kommer i tiden. Och vi tar oss. Och vi tar oss. Lats och så. Vi tar. Ja, snart är programmet slut och ja. Året är slut också. Året är slut. Vilket år det var. Oh, ja. Du blev årets värmlänning. Ja, och du är med. Tack tillsammans. Ja. Salut, året är slut. Gott nytt år på er alla. Lev livet leende. Hej. Hej.